Hallå där! Det är dags för en ny film. Det är söndag förmiddag och vi är på väg till Öland för det är föreställningsdag. Men idag ska jag inte hämta min kollega Åsa utan mina två andra kollegor, Madde och Hampus. Ja, de kommer hit för vi ska helt enkelt ut och åka med husbilen. Det blir en liten turnébil blir det nu här i ett par dagar. I slutet av det här klippet så då tänker jag visa ett litet tips som jag glömde på förra filmen som handlade om mikrofoner. Så häng kvar så länge så kommer det ett litet specialtips framförallt för er som har iPhone. Jag tror det funkar till Android också. Så varmt välkomna! Veta. Det kanske är jag som är skatten. I alla fall det är min mor säger, fast det är tvärtom. Vem har vi med oss, Norden? Jag ska bara få det. Vem är mig? Vad vet jag? Jag spelar Ingla Gabriel. Mycket bättre än den där mannen som pratade precis nyss. Så jag tycker att vi ska lyssna på honom. Och så har vi ju den här filuren. Han som kör bilen. Regissören. Fast idag är jag inte regissör utan idag så ska jag spela Mamma Mu och Kråkan. Sista föreställningen idag. Det är lite pirrigt kanske. Ja, men det kommer bli jättebra. Jag kan ett ord till. Jaha, vilket då? Traktor. Ja, det är ett fint ord. Ja. Fast jag vet inte hur man stavar till traktor. Stavar? Vad är det frågan om? Ska du ut och åka skidor? Nej, vilka bokstäver som blir traktor. Ja, jo men det vet jag. Det är mala, mala, ma. Hur kan det bli traktor? Hur det ska bli traktor? Jo, det ska jag berätta för dig. Man tar en ratt och sen tar man två stora hjul och sen tar man två små hjul. Ja, och så har man fått en traktor! Kan du verkligen det här med bokstäver, Kråkan? Men det är klart jag kan! Mala, mala, ma! Det blir traktor, så är det bara! Men Kråkan! Tyst! Jag läser! Ja, då har vi alltså spelat färdigt föreställningen Mamma Mu och Kråkan och packat ner alltihopa för att förbereda för nästa repetitionsperiod nu med Skattens hemlighet. Så det är precis den scenografin nu som håller på att riggas upp här vid. Nu när vi har spelat färdigt, packat ihop allting så tänkte vi faktiskt ta oss till vår campingplats där vi ska ta och befinna oss de här dagarna vi repeterar. Madde, ja. Vad hette campingen? Ja, där vi ska bo. Ja. Ja. Kapell, var det? Kapelludden. Hette den så? Ja. Ja, men då är vi helt överens. Då är vi överens. Ja.
Så nu tar vi oss helt enkelt och packar in oss husbilen och så åker vi till Kapelludden och installerar oss där vi. Och då är det dags för en, nu ska jag se, vad är det Micke brukar säga i våra husbilsresor? Komma fram öl, den tog jag fasta på. Häng på! Hallå, halli, hallå! Välkommen hit! Vi är just nu på Kapelludden, heter det va? Jajamän! Jajamän! Har precis landat, ska koppla lite ström, lite el in till husvagnen, eller hur? Nej, husbil. Husbil! Jag ska du husbil. Lära dig att husbil. Ja, precis. Här har vi en till som ska hjälpa. Hej, hej! Välkomna till campingen. Ikväll blir det grillad korv, kanske en annan öl, men det säger vi inte högt så att alla hör här på campingen, utan det får man hyscha lite om. Speciellt nu när vi ska repa imorgon. Eller vad säger du, Madde? Ja, jag håller med. Då har vi alltså installerat oss på vår plats här vid på Kapelludden och stoppat i elen som ni säkert såg. Det är där. Vi har tagit en, just det, vi har tagit en komma fram öl, i alla fall har jag gjort det. Men nu är vi på väg och, gud vad det blåser här, vi är på väg upp till staden, eller vi ska kalla det för, och äta en bit mat och ta något gott att dricka. Och sen har jag ju lovat er att ni ska få en liten specialgrej, ska ni få en liten grej, tips som jag missade på förra filmen. Så den kommer här. Jag lovade ett tips och det här är ett tips som faktiskt, jag vet att flera har haft problem med. Det är alltså att tömma sin iPhone till en till exempel dator, PC, Mac. Jag har nämligen haft problem med det och jag har googlat på väldigt mycket forum som säger hur jag ska koppla in min telefon och vilka program jag ska installera. Men av någon anledning så jag får liksom inte det här riktigt att funka. Ibland funkar det inte. Så jag tog och faktiskt skaffade mig en liten pryl som är inte större än att jag slipper alltså ha med mig min dator när min telefon är fylld med massa film. För jag klipper ju, i dagsläget så klipper jag ju mina filmer på min telefon eller på paddan beroende på hur jag vill göra. Och den här DJI Pocket 2 som med komboversionen som har möjligheten att koppla upp sig via wifi, så kan jag alltså tömma ut de klippen jag vill ha ifrån och sen, eller bara delar ur klippen, och så kan jag använda det när jag klipper mina filmer. Så det jag vill tipsa om, som jag kan säga att ni kan köpa om ni vill det, de är inte så dyra, det är en litet USB-minne, ett SanDisk Expand. Och den här har ju då alltså en Lightning-kontakt i ena änden och en vanlig USB 3 i andra änden. Vilket gör att jag startar upp ett program i min iPhone som är då SanDisk Expand-programvaran. Tar och stoppar in det här lilla minnet och i den här enheten på Lightningen. Och när jag gör detta så har jag många funktioner där jag kan alltså, vad vill du göra? Jo, jag vill flytta över, eller jag vill backuppa, eller jag vill göra. Du kan välja bara enstaka klipp eller något liknande. Och framförallt om du är på, säg att du är på resande fot och du inte har någon dator i närheten, eller ja, du vill flytta över lite snabbt, så kan du flytta över till med det här expandminnet. Och du kan tömma den från kameran, fortsätta filma. Och sen kan du också flytta ifrån det här minnet till din iPhone eller därifrån till din iPad eller vad du nu vill klippa ifrån. Och självklart till datorn eftersom det finns en USB. Så det var mitt lilla specialtips på denna lilla filmen som jag lovade. Som sagt då. SanDisk Expand. Och den här är 128 gig och den finns i olika storlekar. Det handlar ju bara om vilket pris du vill ge för det. Men 128 tycker jag är alldeles fullt tillräckligt. Som jag backuppar på. Och sen lägger jag över det till min dator. Lägger det på hårddisk och på hårdset. Sparar alla de här filmerna helt enkelt. Yes. Nej, nu tror jag att vi ska ta lite kvällen här. Vi är ju på Kapelluddens camping. För att spela lite spel tror jag. Sequence ska vi spela. Det kan jag rekommendera. Kan vi göra någon film om en dag? Men väldigt kul spel att spela. Enkelt och kul. För imorgon så blir det fortsatt arbete med den nya föreställningen Skattens hemlighet. Och som vanligt, tack för att ni tittar och ja, ni kan hela den här proceduren. Men hoppas ni har
haft någon nöje utav tips och vad vi har gjort idag här vi på Öland. Mer filmer kommer, så tack. Ja, nu fick jag ett mejl också. Tack för det. Men tack för att ni tittar och välkomna till nästa film. Ha det nu bra.